Hej, Lotta här. Idag så ska jag prata om det här med målgrupp. Det kan ju ibland vara väldigt svårt att hitta sin målgrupp, vilka man vill nå ut till och vilka som verkligen är intresserade. Det jag har märkt, det är faktiskt att när jag gör målgruppen smalare, alltså jag nischar in mig på något specifikt i min målgrupp, då får jag betydligt fler kunder. Ja, det här kanske låter konstigt. För många säger det att men jag vill rikta mig till alla. Och det är bara det, riktar du till alla så kommer du knappt få någon. För du riktar dig till helt fel personer. Däremot om du tänker dig att du vill nå en specifik grupp av företagare till exempel. Eller de kanske har speciellt intresse som du vill nå. Då är det mycket bättre att verkligen nischa in sig på det och bara talet till de personerna. För då blir det som att du pratar till dem direkt. Och de kommer känna igen sig också i det du pratar om, det du bloggar om, det du kör video om och så vidare. Så därför är det faktiskt väldigt bra att nischa in sig ännu lite mer, göra sin målgrupp ännu lite smalare än vad den redan är idag. Så testa det, får du se vad som händer. Ha det nu jättebra, hej då!